Ja, men här, vi är samma. Gud och Jesus och den helige ande är ju alla tre en enda person, påstår vissa människor. Så då är jag ju allt. Nu ska du göra en tryout här på din kommande show, Jag är Gud. Du ska spela den både fredag och lördag på Lunds humorfestival. Då måste du berätta, vad handlar den om? Alltså den handlar, grunden är ju, när jag gör grejer så handlar det alltid om mig. Så grunden är att jag är uppväxt här i Lund och jag är uppväxt i Pingstkyrkan här i Lund också. Med allt vad det innebär. Och sen har jag också en småländsk, väldigt frireligiös släkt. Så det kommer handla om den uppväxten, hur det är att växa upp i en sån miljö, en sån värld, vad man får för världsbild. Och sen idag, så sen tre år, lite mer än tre år, så lever jag tillsammans med en kvinna. Och pingstvännerna gick ju ut förra året och sa det att de absolut inte viger homosexuella. Därför att det är emot då vad deras Gud eller deras Jesus eller vad det nu än är har sagt. Och det kommer det handla om, bland annat. Har klimatet för sånt här förändrats sen Life of Brian kom för 40 år sedan? Blir det lika mycket provokation idag om man tar upp såna här saker, tror du? Nej, det tror jag faktiskt inte. Dels så är vårt samhälle ganska sekulariserat, eller väldigt om man ser det ur ett globalt perspektiv. Den känsliga religionen idag, det är ju islam. Det är ju muslimerna. Det är ju de vi är rädda för nu. Och de kommer jag ta upp också, men jag kan inte lägga tyngdvikten där, för att jag har inte någon egen erfarenhet av det. Jag vet hur det är att dyrka liksom Jesus och Gud. Så jag tror inte det är lika provocerande idag. Det som jag tycker är intressant är ju att vi inte pratar om Gud eller religion alls i vårt samhälle. Var på en middag imorgon kväll och sen så är ni jättetrevligt och alla skrattar och ni äter. Så säger du så här, ursäkta, någon som tror på Gud? Annars är du är ju inte särskilt rädd för att provocera. Jag menar, en negers uppväxt, den föreställningen, den blir ju anmäld för hets mot folkgrupp till exempel. Hur ser du på det där med att provocera? Är det liksom, för det saker framåt, att man liksom med humor tar upp känsliga grejer och får reaktioner? Det är ju min tanke, att just med humors hjälp pusha gränser, få folk att tänka, ifrågasätta, vrida och vända på någonting ett varv till. Och det är ju alltid så att jag tänker inte så, jag sitter inte hemma och tänker, hur kan jag provocera idag? Utan jag sitter hemma och tänker, jag tycker det här är fel, jag vill röra om här, hur kan jag röra om då? Ja, men gör man så här, så kanske man är inne och pillar någonstans där man egentligen inte får vara.